Är du trött på att släppa på yxan ut i skogen? Då är det bra knep för dig. Knepet vi ska lära ut idag är att du kan klyva ved enkelt med en kniv. När du ska batonera ved med en kniv så är det viktigt att tänka på att du ska ha fulltånge. Det innebär då att stålet ska gå genom hela handtaget. Annars finns det risk att du bryter loss bladet när du slår med vedträ för att klyva. Du kan även batonera med en kniv som inte är fulltånge och en redigare fällkniv, men det finns risker med det. Så det skulle jag inte rekommendera. Så fördelen med en kniv istället för en yxa när du ska batonera ved är att kniven väger mycket mindre och den är mer mångsidig. Du kan exempelvis använda den för att göra grillpinnar eller matlagningen eller massa annat. Ytterligare en fördel med att batonera ved med hjälp av en kniv istället för yxa är för att med en yxa behöver du svinga för att klyva veden. Medan när du batonerar med kniv så lägger du bladet mot vedträet och slår den igenom med ett annat. På så sätt så har du kontroll från början till slut och du riskerar inte att missa vedträet. En nackdel med batonera med kniv är att du är begränsad till hur långt ditt blad är på kniven. Med en yxa kan du oftast klyva betydligt större vedträn. Om du ska klyva stora vedträn så är det väldigt bra att ha en yxa för att det blir betydligt lättare i längden. Nu ska vi visa hur man batonerar. Det första du ska tänka på när du batonerar ved är att ha ett bra underlag som inte skadar kniven när du väl slår igenom. Precis som när du hugger ved med yxa. Du måste också se till så att det är fast nog så att när du ställer vedträet att det står ordentligt. När du väl sätter igång nu ska du placera äggen en bit in så att du inte har den på mitten eller långt ut på kniven. Och när du slår ner med träet kommer du märka att den kommer vilja åka uppåt, så då får du hålla emot. Om du möter en kvist kan du ta helt stopp, och det är för att du inte har samma kraft här som en yxa. Då kan det vara så att du får hugga loss en annan del av vedträet eller bara använda den senare i brasan. Då ska jag köra en gång här nu så får ni se hur det går till helt enkelt. Du har en bra placering här, kommer köra en ganska liten sticka först. Så fick vi där en fin liten sticka. Såklart kan vi göra lite större sticka om vi vill. Vi kan köra en lite mer mitt på. När du är på väg att gå igenom så är det fördelaktigt om du stannar upp lite och bryter isär det sista. Så där, nu har ni fått se vad man kan åstadkomma med en kniv i skogen istället för en yxa. Men är det en första gång ni ska batonera i skogen så skulle vi rekommendera att ni faktiskt tar med en yxa också. Det här kan i vissa fall kräva lite träning och man kan lätt få ont i handen om man är ovan med det. Glöm inte bort att prenumerera på YouTube för att inte missa kommande videoklipp. Och vi finns även på Facebook och Instagram där jag lägger upp bilder och mycket annat grymt material.